Det är väl dags att säga grattis och hurra. Ja, efter 0-0 borta mot Kvarnsveden så kunde igår Linköping FC titulera sig svenska mästare i fotboll igen. Det här är nämligen andra året i rad. Mm, vi är nu med oss den danska lagkaptenen Janni Arndt på FaceTime. God morgon och stort grattis till SM-guldet. God morgon, tack så mycket. är det en trött Janni som vaknar nu efter allt firande? Ja, alltså jag har inte somnat speciellt mycket och jag är lite trött just nu, men jag är väldigt, väldigt glad. Hur sammanfattar du gårdagen, Janni? Ja, men det var helt sjukt. Alltså vi skulle egentligen bara spela matchen och sen står vi med SM-guldet efter 0-0. Så vi var jätteglada och väldigt, väldigt stolta av att vinna SM-guldet igår. Jag såg bilder från spelarbussen. Glädjen sträckte sig ända dit och förmodligen hela vägen till Linköping igen. Men du, det är ju andra året som ni tar SM-guld, andra året i rad. Vad skulle du säga anledningen till att ni lyckades igen? Ja, alltså jag tror vi lyckas för att vi har alltså jättebra lagstyrke och en vinnarkultur som vi har byggt på länge. Och sen tycker jag också att spelarna löser situationerna jättebra på planen och gör att vi kämpar tillsammans och vi står samman på planen och gör mål när vi gärna alltså, ska göra mål. Och vi försvarar bra när vi liksom behöver det. Så att, och det betyder att vi vinner matcher och står här nu med SM-guldet. Vi är jätteglada över att du kliver upp eller att du valde att inte gå och lägga dig och prata lite med oss denna morgon. Nu ska du få sova, fira och avsluta allsvenskan, så säger vi stort grattis från Nyhetsmorgon. Tack så mycket. Verkligen stort grattis. Fortsätt fira. Ja.